Bästa festpublik, det var Peder Sörineidens blåsorkester som under ledning av Mikael Björklund inledde 650-årsfesten med musikstycket The New Village, den nya byn. Och den är skriven av Kees Flack. Om en liten stund får vi sen höra kommunfullmäktige ordförande Bo Sandfrid Höglund hälsa oss välkomna till 650-årsfesten. Hyvät vieraat. Saimme Peder Sören 650-vuotisjuhlaan avausmusiikkina kuunnella Kees Flackin musiikkikappaletta The New Village, suomeksi Uusi kylä. Orkesterin nimi on Peder Sörineidens blåsorkester ja orkesterin johtajana toimii Mikael Björklund. Tervehdyspuheen pitää kunnanvaltuuston puheenjohtaja Bo Sandfrid Höglund. Ärade festpublik, inbjudna gäster, mina damer och herrar, arvoisa juhlayleisö, kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Det är mycket svårt att idag kunna föreställa sig hur det såg ut i Pedersöre för 650 år sedan, eller år 1348. Vi vet att en ansenlig del av nuvarande Pedersöre kommuns område låg under vatten, eftersom landhöjningen skett med en hastighet av cirka en meter i seklet. En fascinerande tanke, eller hur? Hur det övrigt såg ut överlåter jag åt historikerna och framförallt vår festtalare att beskriva, som ju kan det här bättre än vad jag kan. Det har sagts att det är viktigt att vi känner till vår historia för att bättre kunna förutsäga hur framtiden kommer att te sig och framförallt förstå vem vi är och varifrån vi kommer och vart vi är på väg. Ett samhälle utan historia har ingen fast grund att stå på. Risken är stor att det tar sig uttryck i en rotlöshet med negativa sociala och kulturella konsekvenser. Pedersören kunta on tänä päivänä elinkelvollinen kunta, jonka asukkailla tekee hyvää silloin tällöin pysähtyä pohtimaan, mistä tulemme ja mihin olemme menossa. Tässä mielessä on historiallinen katsaus paikallaan. Yhteiskunnalla, jolla ei ole menneisyyttä, ei ole myöskään tulevaisuutta. Sen takia on tärkeää, että juhlimme, koska meillä on aihetta juhlimiseen. Kuntahan on saavuttanut tärkeän merkkipaalun ja täyttää tänä vuonna 650 vuotta. Vi, de så kallade kommunfäderna, anser att det finns all anledning att fira trots mycket knappa tider för den offentliga sektorn och kommunerna i synnerhet. Vi kan vara stolta över vår kommun idag och har ingen anledning att sticka under stolen med detta. Vi har i många avseenden välfungerande kommun som väl uppfyller de uppgifter som ålagts oss. Detta tycker jag att vi en dag som denna kan påminna oss om. Det finns en grupp i vår kommun som vi idag särskilt vill komma ihåg. Det är de som försvarat vårt land och vår frihet på ett påtagligt sätt och som i många fall fick ge stora och tunga offer under svåra tider i vårt lands historia. Det är därför med stor glädje jag ser att så många krigsveteraner mött upp. Ärade festpublik, arvoisa juhlayleisö. 650 år är en lång tid och det är en stor förmån för Pedersöre kommun att kunna fira sitt bemärkelseår under, trots allt,
så gynnsamma förhållanden som vi har idag. 650-vuotiaan taival on pitkä ja vaiherikas, mutta väitän, että pedersöriläiset tänä päivänä asuvat suhteellisen hyvässä, jopa tietyiltä osiltaan erinomaisessa kunnassa. Vi har en väl fungerande servicenivå. Vi kan ge kommuninivånarna det de bör få för sina skattepengar. Vi har alla anledning att fira tillsammans med er som representerar de kommuner vars område tidigare utgjorde Pedersöri socken. Erityisesti iloitsemme siitä, että näin paljon Pedersören pitäjän vanhan alueen kunnat ovat edustettuina näissä juhlissa. Samma gäller också våra vänortskommuner Bräcke och Parikkala. Olemme iloisia siitä, että te olette täällä. Vi är särskilt glada över att ni är här. Med dessa korta ord hälsar jag alla hjärtligt välkomna till vår fest och önskar att det blir en fest som vi länge minns. Näillä sanoilla toivotan teidät kaikki tervetulleeksi ja toivon, että tästä juhlasta tulisi mieleen jäävä kokemus meille kaikille. Vi får nu höra solosång av Yvonne Löv via ackompanjemang av Mikael Björklund. Den första sången är Demanten på marssnön av Jean Sibelius och sen följer Oscar Merikantos En barnsaga vid brasan. Yvonne Löv laulaa nyt ensiksi Jean Sibeliuksen Demanten på marssnön sekä sen jälkeen Oscar Merikannon En barnsaga vid brasan. Säestäjänä toimii Mikael Björklund.
Tom Wilhelms kommer nu att framföra sin egen festdikt. Seuraavaksi Tom Wilhelms lausuu itse kirjoittamansa juhlarunon. I tidens början är allting dött och kallt. Inte minsta krusning bryter havets yta. Det är vatten överallt. Sen stiger botten sakta, sakta upp ur djupet. En remsa lerig mark blir synlig. Ett ensamt strå, och där en liten grynna. Vår nya tideräkning kan begynna. Grynnorna blir småningom allt fler, växer samman till ett ändlöst band av öar. Den våta mullen torkar mer och mer. Förvandlas till ett bördigt land. Och människor såg att landet, det var gott när grödan sköt sitt första späda skott. Idag har bygden sekellånga traditioner utav odling och kultur att se tillbaka på. Själv kom jag hit helt nyligen. Jag slås av tystnaden omkring mig, balsam för en gammal stadsbos öron, och det speciella ljuset och gödseldoften över åkern gör mig nästan yr. Och stillheten i skogen är vidunderlig. Fast myggorna tycks tycka mer om mig än eget folk. Vem är att det? Undrar man i nejden. Avvaktar lite nyfiket och hälsar sedan vänligt välkommen till byn. Försiktigt smakar jag på dialekten. Ta långsamt till mig detta nya språk. Nu saknar du väl Nylands mjuka kullar, kär och holmar, där som barn du lekt. Och blir det inte lite långsamt där på vischan, undrar mina gamla vänner. Visst, min barndomslandskap minns jag alltid. Och det kan väl hända allt emellan att jag vill fly novembermörkrets tyngd, när stormen obarmhärtigt piskar slätten. Men home is where the heart is. Hemma är där hjärtat bor, som engelsmannen säger. Numera skyr jag stadens hets och larm. Nära jorden är det bäst att leva. Här slår livets puls så mjuk och varm. Till 650-åriga Pedersöre ett rungande hurra jag levererar. Min nya hemkommun, jag gratulerar. Det blir nu musik av SC Spelmanslag, SC Låtar och Pedersöre Spelmanslag. Det första stycket, Spelmannens lyckönskan, är komponerad av Jonas Borgmästars, och den är tillägnad det 650 årsjubilerande Pedersöre. Det är också Jonas som kommer att leda orkestern i det här stycket.
Lasse Järpe leder spelmanslaget i Pedersöre-menuetten och polskan som är upptecknad efter Charles Brink. Gambestujakas menuetten är upptecknad efter Johan Johansson Brenn och den leds av Max Portin. Nyt esiintyvät SS-spelmanslag, SS-låtarna sekä Pedersöre-spelmanslag. Ensimmäinen musiikkikappale on nimeltään Spelmannens lyckönskan, joka on Jonas Borgmestarsin kirjoittama, ja hän toimii myös musiikinjohtajana. Sävellys on omistettu 650 vuotta täyttävälle Pedersörelle. Sen jälkeen kuunnellaan perinteistä kappaletta nimeltään Pedersöre-menuetto Polska, jossa Lars Järpe johtaa. Musiikkikappale on esitetty kirjallisesti Charles Brinkin version mukaan. Max Portin johtaa lopuksi perinteisessä kappaleessa nimeltään Gambestujakas menuett, joka on pantu muistiin Johan Johansson Brennin versiosta. Thank you.
Juniorfiddlarna under ledning av Jan-Erik Söderlund står nu i tur. Det är Paula Ahlvik som har övat med Burmo och Esse-fiddlarna, Helena Fredlund med Östensö-fiddlarna. Och vi ska få lyssna till Hepovans Joels eller Joel Entbackas mazurka. Nyt liittyy seuraan nuorempi soittajaryhmä nimeltään Juniorfiddlarna. Paula Ahlvik on harjoitellut Burmo-ryhmän ja Ähtävä-ryhmän kanssa ja Helena Fredlund taas on harjoitellut Östensö-ryhmän kanssa. He soittavat täällä Jan-Erik Söderlundin johdolla ja perinteinen kappale on Joel Entbackan kirjoittama Hepovans Joels mazurka.
Ja, det var naturligtvis Paula Alvik och Helena Fredlund som ni såg framför orkestern i den här sista, i det här sista stycket. Däremot tror jag nog att det är riktigt när jag säger att festtalet kommer att hållas av Purmosonen, direktören för Österbottens museum, filosofie doktor Nils-Erik Willstrand. Ensiksi kerrotaan, että musiikkijohtajana edellisessä musiikkikappaleessa toimi Helena Fredlund, toimivat Helena Fredlund sekä Paula Alvik, eikä kukaan muu. Ja nyt on juhlapuheen vuoro. Juhlapuheen pitää Purmosta kotoisin oleva ja Pohjanmaan museon museotoimenjohtaja ja filosofian tohtori Nils-Erik Willstrand. Mötsi folk och allihop städa. Ärade festpublik, som ämne för mitt festtal och som titel har jag valt sin egen lyckas smeder. Arvoisa juhlaväki, juhlapuheeni teemaksi olen valinnut oman onnensa seppiä. Men nu för tiden är det viktigt i alla konsumtions- och konsumentsammanhang att man inleder med varningstext. Det tänker jag också göra. Jag tänker inleda med en varning alla känsliga personer till kännedom. Detta festtal kan innehålla namnet Purmo eller avledningar av det i onödigt hög utsträckning. Och detta är någonting som jag inte kan någonting åt. Jag har hela historien emot mig. Hur gammalt är Peder Sören egentligen? Ett lika kort som ärligt svar är att ingen vet det egentligen. Det omnämns redan år 1305. Så står det i historieböckerna. Vet någon berätta. Och det här är helt riktigt. Det är på det här sättet. Det är K.V. Åkerblom, österbottningen ni vet, som uppenbarligen trivdes avgjort bättre i Riksarkivet än i riksdagen i Helsingfors. Det är han som har torgfört att Peder Söre och Mustasaari, sedermera Korsholm, nämns första gången år 1305. En riktig forskare berättar alltid varifrån han hämtat sin uppgift. Åkerblom hänvisar till Gabriel Reins föreläsningar över Finlands historia. En bok som utgavs postumt efter Reins död alltså år 1870. Så det är en lunta som har några år på nacken. Denne Rein omnämner i sin Finlands historia två socknar i södra Österbotten år 1305. Mustasaari och Peder Söre. Och längre än så här kommer vi inte. Inte ens med milt våld. Varifrån Rein har hämtat denna sin upplysning framgår nämligen inte av hans text. För något dokument från det året där socknarna skulle nämnas så ingår inte där det borde finnas, det vill säga i Åbo domkyrkas svartbok eller Finlands medeltidsurkunder. Det finns med andra ord med all sannolikhet inte. Det är nog en mer diffus uppgift som denne Rein har förlitat sig på och utgått ifrån. Forskningsläget var ett helt annat då jämfört med nu
och uppfattningen om vissa källor har förändrats sedan Rein skrev sin text. Vi ska nog inte hoppas på en återupptäckt av något viktigt dokument från 1305 som ju då skulle ge oss anledning att igen fira ganska snart i denna sal. Men såväl Mustasaari, Korsholm som Pedersöre kan då räkna sig som ursprungssocknar i Österbotten. Och för dessa båda två gäller att vi inte vet med någon exakthet hur gamla de är. De försvinner in i 1200-talets källlösa dimmor. Vi vet däremot att vardera de här socknarna för första gången i klartext omnämns i ett och samma dokument, ett dokument från den 13 februari år 1348. Det här pappret det hittar vi också en avskrift av i Finlands medeltidsurkunder. Och det är kungen i Sverige på den tiden, han hette Magnus Eriksson, som beviljar alla som bor i Närpessocken, Mustasaari-socken och Pedersöre-socken rätten att, och jag ska citera, sälja och köpa var androm sinsemellan alla ätande varor såsom råg, smör och annat slikt som de skola till sina kosthava. Och märk väl hur bra ni ändå förstår det som skrevs för 650 år sedan, inte sant? Vi har idag då all anledning att stanna upp inför det faktum att Pedersöre här omnämns som en socken. Av texten framgår ju att Pedersöre i likhet med Mustasaari och Närpes vid denna tid var fungerande samhälle och således är äldre än år 1348. Vi vet bara inte hur gamla de är. Arvet från den gamla socknen Pedersöre förvaltas ju idag av församling och kommun. Och de här två kan ju alltså på goda grunder nu idag då gratulera varandra, även om det är kommunen som står för festen. Så tänkte jag, när detta är sagt, gå vidare genom att lyfta fram en man som jag tror att många av er har hört under, känna till under ett litet annat namn. Den mannen är Viktor Karl Emil Wickman. Han är ju känd av ganska många under pseudonymen Gånge Rolf. Wickman var, kunde man väl säga, till och med lidelsefullt svensk i allt han företog sig. Han ställde bland annat upp i landdagsvalet år 1908 och blev faktiskt invald som nummer 5 från Vasa läns norra valkrets. Det här valet var det andra som förrättades i Finland med allmän och lika rösträtt. Wickman drog sig till minnes en del om sin valkampanj i en bok som han valde att kalla Hågkomster från min Nykarleby-tid. Den här utkom år 1933. Och han berättar här om ett välbesökt valmöte i Purmo. Och där är vi nu då. Att det är i Purmo och inte Esse. Men min poäng som jag strax ska komma till att det faktiskt kunde vara Esse eller också Esse eller Lill-Pedersöre. Nåja, tillbaka till detta valmöte. Här vid mötet steg då som Wickman säger en ärevördig äldre danneman fram och förklarade varför socialismen, som då ju var i ropet på många sätt, var en otänkbar lära i den här kommunen. Så långt gick det väl, säger dannemannen, att hålla med socialisterna att det fanns för många herrar i landet och de har för bra löner. Det här är då direkt enligt Wickmans text och det är ju inte riktigt äkta purmodialekt, men låt gå för det. Det här var då visst och sant, så här var det. Men här var det också då slut med samförståndet mellan purmobor och socialister. För det var tre satser, säger denna äldre bonde, som bönderna aldrig kunde tänka sig att avstå från åt socialisterna. Eller åt någon annan med för den delen. Och det var då Guds ord, det var Jule
och det var sparbanksbotset. Och det här yttrandet, det kan ju tveklöst nog anses ha giltighet för hela det område som idag firar Pedersöres 650 år. Det fångar på ett utmärkt sätt vad man satte högre än allting annat. Det gällde då på sätt och vis att få sitt namn inskrivet i tre böcker. I livets stora bok som fördes i himlen, i statens jordebok över markägare och slutligen då i bankboken. Och i mitt festtal, ärade festpublik, vill jag i fortsättningen ägna mig åt Pedersörebons relationer till dessa tre böcker. Miten on mahdollista, että lähteissä esiintyy Pedersören pitäjä jo vuonna 1348? Pitäjä, jonka tarkka ikä on tuntematon, mutta joka oli olemassa jo ennen tätä vuotta. Vastaus pariin sanaan kiteytettynä on niityt ja hylkeet. Silloinen pohjalainen talouselämä oli hyvin pitkälle riippuvainen rantaniityistä, jotka antoivat runsaan sadon. Niityistä silloiset pedersöriläiset korjasivat ruohoa karjalleen. Tulvavesi, joka peitti niityt, joka kevät kantoi mukanansa ravinto- ja mineraaliaineita, jotka olivat lähtöisin metsäpaloista jokien yläjuoksuissa. Jos talon pojalla oli runsaasti karjaa, hänellä oli myöskin mahdollisuus tehokkaaseen lannoitukseen ja sen avulla hyviin viljasatoihin. Tekisi melkein mieli sanoa, että jos joku on sitä mieltä, että mä puhun paskaa, niin hän on oikeassa. Sitä mä puhun. Det är ängarna och boskapen som är en av förklaringarna till att vi har en Pedersöresocken för 650 år sedan. Men vi får faktiskt gå så långt fram i tiden som till 1620-talet om vi då vill ha en mera detaljerad bild av Pedersörebönernas boskapsskötsel. Det får vi tack vare de skattelängder som då uppgjordes. Då var boskapsskötseln i Pedersöre i toppklass i hela Finland. Jag kan nämna att då var medeltalet kor per gård här i Pedersöre 9 kor. Och det här är faktiskt mycket för den tidens Finland. Man höll också många får på den tiden i Pedersöre i medeltal 17,4 per gård. Ängar och selar, sa jag på finska visserligen, men jag upprepade gärna. Sälfångsten brukar ofta beskrivas som ett äventyr, och det var den ju också. Säljägarna levde farligt, och den som klarade av att fånga en säl utan tillgång till skjutvapen måste ha varit en ytterst skicklig man. Men någonting som allt för lätt hamnar i skymundan är hur viktig sälen var för alla som levde vid den österbottniska kusten. Man fick kött till mat av sälen, man fick skinn till skor, man fick också kläder av skinnet och man fick tran att sälja. Fångsterna växlar naturligtvis från år till år och från en period till en annan. Och jag tror att året 1558 måste man väldigt länge ha kommit ihåg som ett mycket gott fångstår här i Pedersöre. För sammanlagt 1027 säljägare från Pedersöre detta år lyckades fånga nästan 5000 fullvuxna sälar och inemot 3000 kutar. Någon egentlig trängsel har vi ju inte i Pedersöre idag. Det kom ju fram också här i dikten. Och så var det inte heller på medeltiden. Inte var det trångt då heller. Vi vet det att tack vare rätt så ny och färsk forskning, att antalet gårdar i Österbotten vid medlet av 1300-talet kan uppskattas till ungefär 1000. Varav cirka 850 fanns i de dåtida socknarna Närpes, Tjuro, Mustasaari och Pedersöre.
Befolkningen i Österbotten vid den här tiden, hela historiska Österbotten alltså, överskred rimligtvis inte 10 000 personer. Men så har vi en snabb befolkningsökning under de två följande seklen. Då ökar antalet gårdar till omkring 3 300. Av dem låg cirka 2 500 i södra Österbotten. Och en uppgift om Pedersöre kan jag också ge er. Vid mitten av 1500-talet räknar man med att kustdelen av det dåtida Pedersöre, inklusive Larsmo, ska det tilläggas. Vid mitten av 1500-talet då omfattade omkring 200 gårdar. Om vi då ser runt oss i Pedersöre och i andra kommuner. Vad finns det kvar i vår vardagsmiljö av det medeltida samhälls- och kulturlivet i Österbotten? Och det är ju egentligen inte mycket, men jag vill ändå säga att det som finns, så det gör det med besked. Och jag tänker då givetvis på våra stenkyrkor som uppfördes vid medeltidens slut. Mustasaari, Pedersöre, Stortjuro, Karleby och Närpes. Samtliga det här uppfördes under perioden 1500-1555 har man kunnat visa en ny forskning. I själva verket då i en religiös och kulturell brytningstid. Och ett tecken på det här är ju att bara två byggen, nämligen Mustasaari och Pedersöre, kunde slutföras. Är då inte Pedersöre ståtliga stenkyrka mycket äldre än så här, säger kanske ganska många av er. Så det studerar Karo Eitso till lite, kanske ni tillägger. Och då vill jag säga att knappast är den äldre än så här. Vi ska bland annat besinna det jag var inne på, att det ett stort kyrkbygge var nog Pedersöreborna för få ännu under 1200- och under 1300-talet. Så ska jag lite anknyta till den affisch som jubileumsåret har och den tunna som finns på affischen. För den för våra tankar på ett mycket bra sätt till den österbottniska ekonomin på 1600-talet. En ekonomi som vi kan säga kom in i ett slags andra andning. Och det här har då att göra med tjärtunna. Efterfrågan på tjära och bäck ökade kraftigt under 1500-1600-talet i Europa. Det här försköt lönsamhetsgränsen för en storskalig framställning mot norr. Och vi har ett verkligt genombrott för tjärbränningen i stor skala i Finland under Gustav den andra Adolfs tid. Han som dog vid Lützen 1632, ni minns. Österbotten då, ett flakt landskap med skogar, med åar och älvar, var ju som gjort för tjärbränning. Tjärbränningen lämnar efter sig ärr som aldrig går ur landskapet. I Purmo, som ju hör till Jakobstads uppland, har tjärdalarna nyligen inventerats och förtecknats och man har hittat spår av inte mindre än 218 dalar. Och jag vet att man räknar det här också i esse, så snart får vi veta om de slår det här eller inte. Tjärbränningen lämnade också djupa spår i österbottningarnas sätt att tänka. En vanlig bonde som tänkte traditionellt, han gjorde ju som far och som före honom farfar alltid hade gjort. Hans livsmål var inte att förtjäna så mycket som möjligt, utan det var familjens överlevnad som var det centrala och han tog ogärna några risker. Ändå sker det här, nämligen att bönderna i Österbotten vågar det här språnget. De blir tjärbrännare och gör sig mer beroende av en opålitlig och nyckfull omvärld och världsmarknad än vad det var tidigare. Och det som då sker, menar vi historiker, är att tjärbränningen på lång sikt banade väg för en förändring i den österbottniska mentaliteten. Inkommer sånt som kalkyl, risktagande och individualism. Det här får större plats än tidigare. Och levnadsregeln en var sin lyckas smed blev en bärande bjälke i det här mentala nybygget.
Och vi kan väl säga så här, om vi kommer ihåg Wickman och de här tre böckerna, att från tjärbränningen är vägen till bankboken synnerligen spikrak. Tjärbränningen avtog mot slutet av 1700-talet i södra Österbotten och ersätts så småningom eller kompletterades med andra näringar. Allt i syfte att producera avsaluprodukter. Särskilt viktigt blev redan på 1700-talet byggandet av fartyg. Och jag ska här välja att citera en auktoritet från 1700-talet. En auktoritet många av er känner igen, lantmätare Hans Henrik Aspegren. Jag ska citera vad han skrev på 1760-talet, vad han gav för omdöme om dåtidens Pedersörebor. Han stryker väldigt mycket medhårs och har självfallet blivit livligt citerad. Så här skriver han bland annat. Vad dessa sockens invånare till sinnelag och uppförande beträffar är de i allmänhet skarpsinnige, muntre, arbetsamme och i synnerhet till handaslögdar benägne om sin välmåga och anseende mycket ömme. De sätter stort värde på en ärbar barnauppfostran, är hövlige men uppmärksamme. Till kroppsstyrkan starke, i arbete härdade, i gudaläran faste, mot överheten trogne, sinns emellan enige. Och medan ni nu då, bästa festpublik, njutningsfullt suger på den här verbalkaramellen, vill jag lyfta fram en bit av det här omdömet, nämligen detta med i synnerhet till handa slögder benägne, och ge det en viss genomlysning. För det är inte för mycket sagt det här som Aspegren påstår, åtminstone på den här punkten. Och någon slumpens nyck att den näst största arbetsgivaren i dagens Pedersöre heter Nautor är det inte heller. Hur kan jag då säga så? Den svenska kronan utnyttjade redan på 1500-talet och 1600-talet timmermansskickligheten. Den timmermansskicklighet som fanns i Österbotten genom att förlägga varvsanläggningar hit. Och med Pedersöre och Kronoby socknar slöt det svenska amiralitetet ett avtal om leverans av timmermän till det örlogsvarv som skapades i Karlskrona på 1680-talet. Huvudströmmen timmermän går söderut, men det kommer åtminstone några tillbaka. Och den här returströmmen av timmermän som återvände, så den verkade vitaliserande på fartygsbyggandet på hemorten. Man kom hem med kunskap om den tidens toppteknologi. Och den här näringen, skeppsbygget alltså, stimulerades också av den utmaning som transporterna av tjära från Österbotten till Stockholm utgjorde. För till dem behövdes stora fartyg som klarade av de påfrestningar en öppen sjö bjöd på. De här österbottniska timmermännen, de kom framförallt från de nordliga socknarna i södra Österbotten. Och deras arbetsvandringar som fartygsbyggare, som kyrkobyggare, som husbyggare i snart sagt i varje väderstreck är ju mycket välkända av alla den som har tittat bara lite ytligt redan på historien. Men jag kan komma med ett litet belägg för det här, till för den som orkar. För det var nämligen så, när Finlands paviljong vid den stora världsutställningen i Paris år 1900 byggdes, då valde man att ta timmermännen från Kronoby, från Pedersöre och från Nykarleby. Finland profilerar ju sig storligen vid den här utställningen som industri- och kulturnation. Och själva paviljongen, den väckte också uppmärksamhet i Paris, inte minst genom att den blev färdig i tid. Och vi förstår ju varför det var möjligt, inte sant? Men också det här som stannade hemma fann nya sätt att dryga ut vad ängen och åkern gav. I synnerhet under första hälften av 1800-talet blev framställningen av potaska en viktig bondenäring i Österbotten. Potaskebrännandet, det fick ju faktiskt, om vi ser det i en österbottnisk kontext, sin början i Pedersörenejden redan på
90-talet, och det är bara min anspråkslöshet som förbjuder mig att säga i vilken del av Pedersöre det här ägde rum. Man använde ju främst då aska av björk när man gjorde pottaska. Pottaskan som användes i glasframställningen och i tvåltillverkningen och vid framställning av färgämnen. En mycket viktig råvara på sin tid. Vi ska inte tro att den var oviktig bara därför att den har ett litet lustigt namn. Folket i det långt kommersialiserade Österbotten var individualister. Och det här var de faktiskt varje dag. De var det hela veckan ut, också om söndagen. Och på 1700-talet senast skapar österbottningen en personlig gudsrelation inom ramen för olika väckelserörelser. Och det här hade alla ett drag gemensamt. Och det var det att de hade en vass udd riktad mot andligt förmynderi, mot allvärldslig överhet och mot ståndssamhällets låsta strukturer. Vad gjorde man? Jo, man läste själv böcker enligt eget val och man gjorde sig till och med egna tankar om det lästa. Och historien känner ju för övrigt få människor som är lika farliga som dem som läser böcker. Det ska vi ha klart för oss. Inom den separatistiska väckelse som hade ett mycket starkt fäste i Esse på 1700-talet. Så där gick man inte i kyrkan, minstone inte ledarna, om prästen inte var from nog. Och man vägrade rent av att svära tro och huldhetsed till sin regent i Stockholm. För det stod ju i skriften att den sant kristne inte skulle svärja. Hans tal skulle inskränkas till ett ja eller till ett nej och ingenting utöver det. Och det här var ju, detta att utebli och detta att vägra var ju vardera fallet odiskutabelt straffbara handlingar. Prosten i Pedersöre vid den tiden, Aspegren, han med fähuset ni vet, ville ändå gå milt fram mot sina oliktänkande. Och som den insiktsfulla man han måste ha varit skrev han: med detta folkslaget uträttar man mest när man efterhand gör dem föreställningar i saktmodighet och låter dem ej märka det ringaste tvång eller hot. Och jag antar att här är många av kyrkohedarna och prästerskapet och häradslänsmannen som kanske instämmer i det här. Vi ska lite grann ännu fortsätta vår historia och gå till 1700-talet, seklar när befolkningen växer i Pedersöre och i Österbotten i stort för den delen. Resurserna var trots allt begränsade i landskapet, trycket ökade, men intressant nog explosionen uteblev. För det fanns en säkerhetsventil. Och den säkerhetsventilen var Sverige, Ryssland med Sankt Petersburg och Amerika, som erbjöd så många en chans till en bättre framtid. Till alla dem som reste utomlands ska adderas alla som också då flyttade till de södra delarna av Finland. Och de flesta lämnade inte sitt hemlandskap med tanken att aldrig återvända. Arbetsvandringarna har ju en mycket lång tradition i Österbotten. Och inte ens Amerika-emigrationen blev något skarpt brott i den österbottniska traditionen med arbetsvandringar. Man reste helt enkelt ut för att lägga grunden till en bättre framtid hemma. Det var frågan om för de flesta. Man brukar säga som så att en tredjedel av Amerika-emigranterna återvände till sitt hemland. Men jag ville nog hävda att vi ska räkna med att andelen återvändare var större än så här. De som då återvände från Amerika hade med sig ett kapital kanske, stort nog att betala bort skulderna på hemmandet, stort nog för att man skulle kunna köpa sig ett eget hemman eller för att man skulle kunna skaffa sig tilläggsjord. Jordhungern var stor i Österbotten och Pedersöre. Man ville, kunde vi väl säga, få sitt namn inskrivet i jordeboken. Det här var viktigt. Med hjälp av Amerikapengarna köpte bönderna också arbetskraftsbesparande jordbruksmaskiner,
slåttermaskin, hästräfsa, tröskverk och så vidare. I Pedersörebygden uppfördes vid den här tiden, senare hälften av 1800-talet, på samma sätt som på annat håll i Österbotten, mejerier, småningom kommer andelshandlar och föreningshus. Allt det här kunde vi säga är den nya framtids- och framstegstrons tempel som reser sig i bygden. Emigrationen till USA och senare då till Kanada kom också att påverka österbottningarnas sätt att tänka, att tala och att leva. Och år 1893 skrev en österbottnisk emigrant så här i sitt brev hem. Jag har fått så många amerikanska idéer i min skalle, så jag tänker nog att många av de gammalmodiga gubbarna i hemlandet skulle anse mig lite besynnerlig om de visste vad jag tänker om dem när de går ut och tar hustrun med till gräftlandet. Jag tror inte att Gud har skapat kvinnan för att dika och gräfta eller att vara en slavinna åt mannen. Den österbottniska kvinnan som slavinna. Skribenten överdriver i det vällovliga syftet att understryka, får vi väl konstatera. Men det var ändå så att männens mångsyssleri, som jag har lite beskrivit, det krävde en väldigt stor, en mycket stor, i ärlighetens namn, en alltför stor arbetsinsats av kvinnan inom gårdsbruket. Det är ett faktum som vi inte ska glömma bort. Men kanske inte spinna vidare på den här gången. Utan istället ska jag avslöja vem som skrev dessa rader. Det kanske någon redan vet. Det var Johan Inborg från Pedersöre. Han återvände sedermera hem och blev riksdagsman samt bland annat en ivrig förespråkare för en fullständig religionsfrihet. Och det var ju så att i många amerikatrunkar fanns det nedpackad ett stort mått av vänsterradikalism eller av frikyrklighet. Återvändarna så de ville ju också ge sina hus amerikanska stildrag. Ytterväggarna målar man i vitt, inte i rött som alla andra hus i byn. Ärade festpublik, sin egen lyckas smeder, så lyder ju den rubrik jag har själv fått välja. Det sista ordet i flertal således, trots att talesättet föreskriver singularis. Med den rubriken vill jag lyfta fram alla de olika generationer av Pedersörebor som aktivt och skickligt har utnyttjat de möjligheter som ett flakt landskap långt i norr har bjudit och alltjämt bjuder på. Anmärkningsvärt många är vi ju som har valt att pröva lyckan på annat håll, men kanske det också är så att flytta är också det ett uttryck för en viss företagsamhet. Jo, 1700-luvun tarkkailijat huomasivat ja kirjoittivat sen muistiin. Pedersöreläinen on ahkera ja taitava käsistään sekä samalla erittäin miellyttävä. Me elämme historiassa ja historia elää meissä. Aapelin hienojen kirjoitusten inspiroimana haluaisin lopuksi todeta, että luodessaan pedersöreläisen olisi Kleijo historia siis voinut onnistua huonomminkin. Vi finns i historien och historien finns inom oss. Vi för utan att vara det förflutnas totala fångar ett arv vidare. Vi tillåts ju och rent av påbjuds att vara kreativa förvaltare. Nu är det ju också så att festtalets retorik, det förbjuder ingalunda undantagslöst talaren att göra irrfärder bortom gränsen för det klädsamt anspråkslösa. Och väl över denna gräns formulerar jag snabbt då innan en paralyserande eftertanke slår sina klor i mig följande slutsats. Pedersörebon made by Kleijo av historien alltså. Hon kunde strängt taget ha lyckats sämre. Tack ska ni ha.
Vi får nu lyssna till Johann Friedrich Händels sonat nummer 6 i två satser, framförd på violin av Hanna Maria Wern, och det blir utan ackompanjemang på grund av sjukdom. Seuraavaksi Hanna Maria Wern soittaa viulua. Sävellys on Johann Friedrich Händelin kaksiosainen sonaatti numero 6. Sairauden vuoksi Hanna Maria soittaa ilman säistäjää.
För festen har många kommuner, sammanslutningar, organisationer och företag uppvaktat vår kommun. De har kommit från när och fjärran. Och här vid festen kommer endast två hälsningar att framföras. Och den första som är i turen är biskopen för Borgå stift, Erik Wikström. Pedersören kunta on ennen tätä juhlaa vastaanottanut onnitteluja monelta taholta, sekä kunnilta, yrityksiltä, yhdistyksiltä että järjestöiltä. Mutta myös tämän juhlan yhteydessä esitetään pari tervehdystä. Itse asiassa kaksi tervehdystä. Ensiksi Porvoon hiippakunnan piispa Erik Wikström.